Ni är ett gäng tjejer som brukar festa ihop. Berätta om det bästa och det värsta du har gjort. Det bästa är väl... Vad är det värsta? Okej, hörni. Grease. Vi har ju snoppet flera hundratusen gånger. Nej, du fattar inte. Allt är kaos. Ja, det är klart vi löser det tillsammans. Det är bara fyra till. Gillar ni champagne? Vad är det för fråga? Jag gillar inte champagne.